I det här avsnittet kommer vi ta med er på nästa etapp mot Medelhavet. Vi ska ta oss igenom Kielkanalen. Det där var det mest intensivt. Alltså, jag tror 2 meter från det här gigantiska fartyget. Det är lite kaos. Det kommer bli kaos. Ni kommer även få se när vi tar oss ut på andra sidan slussarna och möts av strömmar och nya utmaningar på Nordsjön. Och häng kvar till slutet av avsnittet, för då tar vi oss iväg mot den lilla och unika ön Helgoland. Glöm inte att gilla och prenumerera och häng med på resan. Okej, idag ska vi alltså genom Kielkanalen, en kanal som man kan ta för att slippa segla runt Danmark när man ska komma till Nederländerna då, som är vårt nästa stopp efter Tyskland. Det tar sig en dag från ena sidan av kanalen till den andra, och nu är vi i Kiel då, där kanalen startar, och så tar man sig ut till floden Elbe som sedan tar en till en stad som heter Cuxhaven, där vi kommer ligga och vänta in ett väderfönster för att sen kunna segla till Nederländerna. Kort sammanfattat är en kanal man tar för att slippa segla runt Danmark. Och sen har vi ett par vänner som är i en annan segelbåt faktiskt, som kommer ikapp oss, seglar från Köpenhamn hit. Så de ska också köra kanalen idag. Och jag tror att vi börjar bli redo där nere också. Är det så, Bianca? Japp. Ja, det syns knappt där, men nu. Ja, jag ska fylla på lite vatten bara så att vi har, för det är ju soligt och varmt. Det är soligt och varmt. Vi kom hit inte... igår och det var typ sommar, så att... Ja, man vill inte ha solsting. Nej, vi vill inte ha solsting. Totte och Oscar, precis där framför. Och så kommer vi här bak. Oj. Nej! Fönstret sprack. Nu råkade typ fänden. Det var inte alls bra. Det kommer ta ungefär en halvtimme innan vi liksom kommer fram där vi ska in i kanalen. Så jag tänkte jag ska passa på att fixa lite frukost. Då står vi här och väntar på signalen att få åka in i kanalen, som är, ska vi se, där. Jag vet inte om det syns, men just nu lyser den rött. Och vi tror att den ska blinka eller lysa vitt när det är dags för fritidsbåtar att ta sig in i kanalen. Men vi håller lite utkik på de andra båtarna här och sen våra vänner borta i Divine, så ser vi när det börjar röra sig, då flyter vi med. Det känns skitläskigt. Det är jättetrångt och det är jättestora fartyg och så är deras motorer igång. Det är tsunamivågor liksom. Alltså av allt vi har gjort så tycker jag att det här är läskigast. Fy, jag har sån puls just nu alltså. Usch! Är det bra eller är det dåligt? Vi lägger oss bakom er då. Ah, det där var det mest intensivt. Alltså, jag trodde inte att vi skulle hinna. Den liksom började tjuta när vi var på väg in. Vi var ju längst bak i den här kön och helt plötsligt så bara beep, beep, beep. Och vi bara började gasa, tjockar, glider in. Vi visste inte hur vi skulle ligga. Skulle vi ligga utanpå någon annan? Skulle vi ligga bakom? Och sen så våra vänner då, de körde bara på. Vi bara, vi kör också på. Och så la de sig precis bredvid här. Så då la vi oss bakom här. Och ja, vi har fått en bra plats tror vi. Man vill ju inte ligga bakom de här stora fartygen. Nej. Men där, ja, vi ligger ju ganska bakom den. Så vi får se vad som händer när den börjar gasa. Det är ju sjukt strömt här inne alltså. Det var intens, men vi lade till bra här i alla fall. Man ser ju verkligen hur det bara, alltså det är väldigt, väldigt strömt här. Och när vi hunnit lugna ner oss lite var det helt plötsligt dags att ta oss igenom slussen och ut på kanalen. Ja, det där var så himla hetsigt. Vi hade ju missförstått det där. Jag trodde att de stora fartygen åker in först och ut först. Ja. Det var så jag hade förstått det. Men den här gången så var det någon som började ropa. Någon som bara började ropa helt plötsligt. Någon började ropa längst bak. Och sen började de framför ropa. Ja. Att... Och då helt plötsligt skulle alla fritidsbåtar ut innan fartygen. Yes! Och då så helt plötsligt skulle vi ut. Så från ingenstans så bara, shit, nu måste vi loss. Så fick vi kasta loss och ta oss ut. Och nu är vi i Kielkanalen.
Vad sa hon för någonting? Jag vet inte, någonting. Erik håller på att möta där nere så att han lämnade mig själv här uppe. Nu är det jag som styr oss genom Kielkanalen. Det går stabilt fram. Vi har Divine här framme, Oskar och Totte. Håller mig sällskap via VHF:en. Så tack för det. Jag ser mig själv här. Nu ligger vi här före sol och vind och vatten här bak. Vart är vi på väg? Rensburg. Rensburg. Det ligger i mitten av Kielkanalen, ja. Mellan vad heter det? Kiel och Brunnsbüttel. Så där är dit vi är på väg. Där har vi två personer som går och vandrar. Hallå! Wie geht's? Gut! Det är som man gör här i Tyskland, man hälsar på folk. Ja, det är högt och lågt. Vissa är jättetrevliga, andra är mindre trevliga, har vi lärt oss. Ja, men exakt. När vi var i kanalen så... Då var det en tysk som var mindre glad. Hello! Move please! Faster please! Vi har en direkt länk till Solvind. Då är det då en sak vi letar efter. Och så är det den här saken, eller den här grejen, svaret som vi ska ha svar på. där har havet har inga vågor. Skogen har inga träd. Flodarna har inga vatten. Och bergen har inga höjder och städerna har inga hus. Mars? Är Mars ditt slutgiltiga svar? Nej, vänta, ge mig 30 sekunder. Jag måste tänka. Vi återkommer, får ni veta allt. Kula, typ. Va? En glob, eller... Oh, det är bra. Glob. Ja, nej. Mars. Mars. Ja, Mars. Alltså, när du sa glob, det var... Alltså, då är du inne på rätt svår. Okej, stryk Mars. Vänta, låt mig tänka lite till bara. Vi låter henne tänka lite till bara. Lite till bara. Rätt svar är... En karta. Där finns det ju det finns ju floder och det finns ju hav och det finns ju berg och det finns ju städer. Ja. Men det finns inte det där som är i de grejerna. Hav, vatten, floder, böljor, hus och höjder och berg. Vi kanske blir poeter. Jag vet inte om det räknas att vara poet om man ställer en gåta. Ja, men det är en ganska bra gåta. Ja, men kom igen nu då. Vad är... Är det jordgloben? Plastjordgloben som har i skolan. Ja. Ni tyckte om att spela det här spelet med andra ord, eller hur? Ja. Det du precis gjorde nu, det var att du beskrev ordet karta med andra ord. Vilket är då rätt svar. Yes! Fan vad grym det är. Tack. Ja, jag vet. Tack. Det är också bra. Alltså, när man vet att man är smart liksom. För då har jag en gåta här. Ja, okej. Okay. Jag söker ett namn. Ja. Vad är det som existerar? Ja. Som finns i världen? Ja. Som vandrar på denna jord? Ja. Som kan tänka? Okej. Okay. Utan en hjärna. Rätt svar är då Oscar Ädel. Det är fel. Ja, man möter ju lite stora fartyg. Så att man får vara lite uppmärksam. Vilket jag känner att jag verkligen är just nu när jag pratar med kameran. Jag kan ju visa er hur det ser ut. Här har vi ett. Här har vi en som precis åkte förbi. Där är en till. Åh, herregud vad strömt det var. Oj, gud. Som sagt, det gäller att vara uppmärksam när man åker genom den här kanalen, för att rätt för det så är det något fartyg som gör att det blir sjuka liksom strömmar som man bara dras med, men jag känner att jag ändå hanterar det ganska bra. Det känns stabilt alltså, det gör det. Jättefint där också. Filmar du fortfarande eller? Jag tror det, jag vet inte. Jag hade blippat ju där. Vad är det här för det? Jag vet inte. Ni vet. Ja, det filmar. Aha. Mm. Men hon hade ju rätt svar, fan vad sjukt. Ja, det var bara bra. Vi måste ju ha en ny gåta. Vad var det jag sa för någonting? Havsbotten. Du sa... Ja, du sa öknen. Öknen. Sahara. Vad har vi mer för gåtor? Ja, men det var ingen gåta där. Jag har ju sagt den. Det är du som är svaret. Ja, men det var ingen jävla svårt. Ja, jag måste ändå säga att det är väldigt mysigt. Pustra igenom kanalen här. Jag såg framför mig att när vi skulle komma ner hit skulle det vara regn
kallt och blåsigt. Men det är ju faktiskt mitt i sommaren. Så det är jättemysigt. Nu har Erik kommit upp, hade ett jobbmöte. Men nu är det du som får styra. Ja. Men jag fixade i alla fall kaffe och macka till dig. Så. Ja. Ja, vad tycker du om Kielkanalen än så länge? Jättemysigt. Mm. Och så lite macka, lite kaffe. Kanalen var inte så dum faktiskt. Vädret var på vår sida och vi kunde faktiskt slappna av och njuta av en härlig tur genom landsbygden. Men vi undrade, vad händer över Hostivine egentligen? Hej och välkomna igen. Ni kanske undrar, hur gör man en kaffe i en båt? Det ska jag förklara. Här, kolla. Sätt på gasen så att det brinner. Ta en kastrull med vatten. Sen tar du fram snabb kaffe. Då tar man en liten sked. En sån tesked. Sen öppnar man burken. Den här burken. Kaffeburken. Och så tar man... Fan, det här med att filma. Det är... En. Två. Vi tar lite till. Tre. Eftersom att Oscar är i byggbranschen så är han är ju van med att man har så här byggar kopp. Den får gärna vara skitig. Man diskar inte kopparna där till dem. Så en skitig kopp. Två... Och en halv tepedar snabb kaffe. Ja. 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 Ja, men du har fått en smutsig kopp. Jag förklarade för dem att i byggbranschen så har man smutsiga koppar. Varför det? Det är för att det inte finns några andra koppar. Men nu finns det en massa koppar. Fan. Ja, jag hade fel. Ja, de verkade också ha det väldigt trevligt och njuta av kanaläventyret. Framåt eftermiddagen så skymtade vi vårt första stopp mitt i kanalen. En uppdatering? Ja. Ja, vi är i Tyskland och... Alltså, vi var ju i Tyskland förut också. Ja, vi var i Tyskland förut också. Vi är fortfarande i Tyskland, va? Nu är vi liksom i en liten stad inne efter kanalen som heter Rendsburg. Jag slaktade säkert det där på tyska. Ja, det gjorde du nog. Men nu är vi på jakt efter det där, en matbutik. För vi har lovat crewet på Divine att vi ska laga middag. Varför är det hönor som typ betar här? Har vi missat någonting i Tyskland att det går vilda höns här? Okej, ja, men det är tydligen en grej här. Ja. Ja, så det blir en bolognese. Sen lite hyvlad fänkål. Och vad ska vi göra med den här? Den där ville du ha, så den ska vi ha någonstans i båten. Vi byter ut vår planta som är lite död. Så att hela båten kommer lukta basilika nu. Vi är tillbaka igen från butiken och nu är det dags att laga lite middag. Till slut så fick vi allt det vi behövde, men först så behövde vi gå till butiken bredvid för att de hade ingen nötfärs. Alltså var det ingen? Alltså det ingenting. De hade typ ett 250 grams jättelitet paket som var höll på att gå ut på datum. Men vi är ju fyra personer ska äta ikväll så att det räckte inte helt enkelt. Vi har typ noll energi, vi är båda jättehungriga och nu ska vi bara försöka att slänga ihop något riktigt mumsigt. Men det här kommer bli bra i alla fall. Dag två
genom Kielkanalen. Vi är just nu i Rendsburg. Och ska göra oss i ordning att åka vidare mot änden av kanalen. Så att Erik har precis kollat motorn och ska fylla på lite olja. Och jag blev så himla glad för Totte kom förbi med jordgubbar. Alltså så himla gulligt. Han skrev i morse att han skulle till affären och bara, ska ni ha någonting? Och vi bara, nej det är lugnt liksom. Och sen efteråt så bara, jordgubbar hade typ varit gott alltså. Tror ni inte han kommer förbi med jordgubbar då? Så himla härligt alltså. Så att jag ska skära upp lite jordgubbar och så ska vi dricka kaffe och göra oss... Oj, hur gick det? Det gick bra. Och bara göra oss klara inför dagen. Ja, precis. Ja, jawohl. Raus, bitte. Nu kommer det komma förbi lite fartyg här. Så... Det är nog alla som har tagit sig in på andra sidan kanalen på morgonen. Ja, det borde ju vara det. Det kommer en hel kolonn med båtar där borta. Vi får hålla lite avstånd från dem. No smoking, safety first. Varför står det det på den? Det skulle ju, antingen är det typ en kul grej, eller så är det typ en oljetanker. Aha. Och så vill de verkligen inte att de ska röka. Nej, precis. Andra dagen genom kanalen gick också väldigt fint. Det var en lite längre sträcka och redan efter ett par timmar av motorande så började vi längta efter att kunna segla igen. Men nu var vi ju ganska nära slutet. Måste ändå säga att Kielkanalen är över förväntan. Vi hade väldigt låga förväntningar när vi bestämde oss för att ta Kielkanalen för ganska länge sedan. Vi sparade ju otroligt mycket tid på att åka igenom här istället för att segla runt hela Danmark. Men från det vi har sett från andra så har det inte sett så himla trevligt ut. Vi har ju superhärliga sommardagar här nu. Nu har vi väl ungefär 5 timmar kvar till utslussning på andra sidan. Okej, vi har förtöjt utanför slussen. Ja. Och precis när vi kom fram så började det blåsa asmycket och det var helt fullt här. Så vi fick lägga oss utanpå en annan båt. Det är så alla andra har gjort här också. Mm. Så att det var ganska trångt utrymme. Det var verkligen precis när vi kom in, för nu har det slutat blåsa. Ja, nu är det lugnat ner sig lite. Det var väldigt bitigt när vi kom in och så var det liksom såna här små bilfärjor som åkte fram och tillbaka över, och sen så åkte den, började åka och sen så vände den håll och skulle åka tillbaka halvvägs, så vi bara, gör han liksom, och så började han vinka till oss, och vi bara såhär, vad vill du att vi ska göra, ska du åka, ska vi åka, och sen så sen så tog vi oss in hit och så har vi förtöjt. Så nu är vi lite slushade efter, man fick lite puls känner jag. Ja, man fick lite puls, det var ett väldigt trångt utrymme i den här hamnen och så är det massa båtar och så behövde vi vända om helt och hållet mitten av allt. Ja, jag kände bara så här, okej, men nu tar vi ett djupt andetag och så bara gör vi det här liksom lugnt och sansat. Det är jättelätt att stressa upp sig i sådana situationer. Man blir väldigt pressad. Precis, men det gick väldigt fint. Det gick jättebra, verkligen. Men det vi inte vet nu är ju när vi ska härifrån. Nej, det får vi se lite, för det ska ju blåsa in ett åskoväder typ om ett par timmar. Och det är då som tidvattnet, vad säger man, går åt rätt håll. Ja. Så antingen så åker vi ut i det, eller så gör vi som vissa andra här som väntar till imorgon på morgonen. Mm. Men vi ska prata lite med crewet på Divine och se vad de, hur de ska göra. Ja, så vi ser lite. Man ska alltså åka tillsammans som de här, eller va? Det ser skitläskigt ut tycker jag. Det är som att öppna en port till en annan dimension. Okej, så vi är alltså i Brunsbüttel. Jag tror att det heter Brunsbüttel. Ja. Jag vet inte. Skitsamma.
Och ja, vi tänkte undersöka lite, utforska. Vad kan man göra i Brunnsbytten? Vad finns det att göra här? Det ser ut som att det är någon typ av konsert här som de ska ha. Mm. Eller något. Café, restaurang. Och det är ju en liten stad här liksom. Det finns glass där framme. Det är lite kö. Det kanske är väldigt bra glass. Ja, jag blir inte jättetaggad på att liksom gå runt och utforska här. Det är inte så att den här staden liksom har så mycket att erbjuda, känns det som. Men jag tror det mest är för att det är lite antiklimax att vi inte tog oss in till Kuxhaven. För nu börjar det spricka upp lite. Vi tänkte att det skulle vara liksom ösregn och åska. Glass! Det var ändå sjukt att vi tog exakt samma smaker. Ja. Alltså vi pratade inte ens ihop oss innan, vi bara tog typ exakt samma. Blåbär och sen Snickers. Där blir det en liten ritual för oss att när vi kommer till en ny plats så ska vi testa deras glass. Och det där stället såg bra ut. Ja. Problemet var bara att vi inte hade några kontanter och här kan man bara betala med kontanter. Och det är inte vi vana med. Men de var jättesnälla, så han sa att vi kunde gå och hämta kontanter i båten och komma tillbaka. Ja, så vi tar en liten promenad tillbaka. Och sen går vi tillbaka igen. Ja. Det gäller att ha... Man går runt som en liten ettåring. Ja, precis. Du är så här, det har slutat regna och sen kommer vi här i liksom stormkläder. Och jag har liksom gummistövlar på mig också. Blanka gummistövlar. Och sen folk kollar snett på oss. Ja. Alltså, det regnar inte så mycket. Nej, vi kände oss lite overkill. Men jag tror att de fattar att det är ju en hamnstad. Ja. Så att det inte är jättekonstigt att vi kommer i seglarställ. Nej. Men ja, man kände sig lite malplacerad. Ja, det här är lugnet före stormen på morgonen. Nu börjar helt plötsligt alla båtarna som har legat här inne röra på sig. Och ja, vi får väl se hur mycket vi lyckas filma, men nu ska vi försöka knixa oss ut härifrån tillsammans med alla andra. Jag vet inte hur det här ska gå till alltså. Nej, det här ska bli väldigt intressant att se faktiskt. Oskar sa bara igår att det kommer bli kaos. Det blir lite kaos. Det kommer bli kaos. Men de är ju bra på det här. Ja, alltså de är ju rutinerade liksom. Ja, det är ju... De är vana att slussa i de här länderna. Ja. Vi gör inte det på samma sätt. Nej. Så. Är du med sen här bak så att vi inte klockar i dem? Ja. Dra den där då. Det där gick ändå mycket mer smidigt än vad vi trodde. Det var inte alls lika kaosartat som vi såg framför oss. Och nu så ska vi precis ut genom slussen, ut på Nordsjön. Så att, det är fortfarande lite så här nervigt. Man vet inte riktigt vad som gäller. Vi följer efter de andra båtarna bara och följer med helt enkelt. Se till att hinna med och inte komma för långt bak. Ja, vi åker bara runt här och väntar nu på att bli insläppta till slussen. Så att, ja, det här kan ju ta ett litet tag. Vi vet liksom inte riktigt när man får åka in. Vi är inne på vårt femte varv. Vårt femte varv, vi bara snurrar och snurrar runt. Alla båtar här liksom bara glider runt här och väntar. Det är inte mycket som är, alltså det är inte så här jättetydlig information man får här, utan det är mer bara så här, ja, du blir insläppt när du blir inte, alltså jag har ingen aning sen, vilken tid öppnar det? Alltså ett varningstecken på att vi är ute för tidigt, det är att det är bara svenskar och danskar som ligger här utanför just nu. Det är och inga tyskar. Den slussen igår, då väntade vi in med flit någon tysk som såg ut som att de hade koll på läget, vilket de verkligen hade. De väntade i typ sista sekund. Ja. När alla andra båtar hade varit där ute och hovrat i typ så här en halvtimme eller någonting, då bara stack de ut liksom. Ja, tänk också att du kan förklara för de som inte vet varför vi håller på att snurra runt. Varför kan vi inte bara liksom åka ut när som helst? För att tidvattnet gör att det blir strömmar. Ja. Så tänk nu i Hamburg som ligger en bit in på den här floden. Vi kommer ut på floden Elbe. Och när tidvattnet går ner. Och det sjunker ner. Då rinner ju floden i en vällans fart åt ena hållet. Och när tidvattnet kommer upp, då rinner det ju in. Det är en väldans fart. Och vi vill inte åka ut när det rinner in, för då kommer vi ingenstans, utan då är vi fast liksom. Då är vi fast. Så vi vill ju åka med tidvattnet när det åker åt rätt håll, när strömmarna går åt rätt håll. Så det är därför vi håller på och väntar. Okej, nu öppnas slussen. 360 här bara. Och sen ska vi in.
Vi 360 är runt. One last 360. Sista varvet. Vi har tagit oss in innanför slussen. Det var väldigt trångt. Det här var tydligen onormalt, fick vi höra någon säga från Tyskland. Ja, 2 meter från det här gigantiska fartyget som är precis bredvid. Och Oscar och Totte, de ligger typ 1 meter ifrån väggen där. Kör vi! Vi ses! Tack! Ha det gott! Ha det bra, vi ses! Upp med fendrar, se till att inga förtöjningslinor är i vattnet. Det gick väldigt bra ju. Oj. Jättekraftig om det här. Ja, shit. Måste bara ta reda på det här diskstället. Typ inga segel ute, det är bara strömmen. Vi bara flyter med. Men nu är vi nära, det är inte alls långt kvar. 20 minuter kanske. Ja. Då måste vi lista ut nu då hur man ska... Vi behöver ju korsa farleden tvärs över. Där det inte är så himla brett. Då behöver vi tajma så att vi inte kommer förbi hamnen. För då måste vi åka mot strömmen upp igen och det vill vi inte. Det kommer inte gå. Vi är... i Cuxhaven! Ja. Ja! Det var en intressant tur över hit, men vi hittade en ganska bra plats. Och nu är vi liksom i området med tidvatten, strömmar, skitmycket trafik. Massa stora feta fartyg och... Precis, och det är ju ganska annorlunda. Ja, det är väldigt annorlunda. Ja, ja. Men det känns ändå som en ganska stor milstolpe att vara ute på Nordsjön sidan. Helt galet. Det känns som att nu börjar liksom allvaret på riktigt. Nu börjar allvaret på riktigt. På grund av vädret så blev vi fast i Cuxhaven några dagar längre än planerat. Så vi passade på att testa bland annat currywurst. Det är en korv med sås och curry på. Det var ju ändå som förväntat. På glass såklart. De smakar båda två väldigt liksom, tillgjort. Ja, det var inte jättemycket att göra i Cuxhaven helt ärligt. Vi längtade efter ett bra väderfönster att kunna fortsätta medan vi passade på att se oss omkring och planera kommande etapp ut på Nordsjön. Då har vi lämnat Cuxhaven. Äntligen! Äntligen! Alltså det kändes som att vi var där i flera veckor typ. Ja. Fast det var typ 4 dagar. Ja, 4-5 dagar eller någonting. Men det är jobbigt när man måste vänta in ett väderfönster. Ja, det är det verkligen. Men nu är vi på väg. Ja, och det känns som vi gjorde rätt beslut att lämna idag. Det är väldigt många båtar som gjorde samma sak. Och det är lugnt, vi får en bra första upplevelse ute på Nordsjön. Och det blev lite ändrade planer. Vi hade först tänkt att ta oss till Nordenai. Och tyvärr så har tidvattnet, det flyttas ju varje dag. Så det tajmar inte så bra. Vi har inte så bra marginal att ta oss dit. Det fanns en risk att vi skulle komma fram i mörker. Och då är det inte säkert att man ser bojarna ordentligt. Vi pratade ju med en del tyskar också som sa att man behöver vara ändå ganska rutinerad för att ta sig in där. Ja, vi kände att det var inget bra första stopp för oss som inte är rutinerade. Vi hade ingen bra magkänsla helt enkelt. Precis. Och fler sa att nej, men det mest naturliga är att ta Helgoland som första stopp. Och det är det vi gör nu. Ja! Vi hoppas vi hinner dit innan det blir mörkt. Så vi hinner titta runt lite. För imorgon ska vi nog segla vidare. Ja. Utnyttja några dagar nu med bra vind åt rätt håll. Nu får vi se hur lång tid den här resan tar. Vi stack precis innan, precis när tidvattnet var som högst. Så vi hade lite ström emot oss fortfarande som låg kvar. Men nu ser man att det börjar vända.
börjar gå upp en knop mer i fart redan. Så det kommer ju vända och då kommer vi få ganska bra fart ut härifrån, utifrån kanalen. Eller floden ska man väl säga. Det kommer nog ta kanske upp till 6 timmar. Nu börjar vi närma oss Helgoland. Ser precis här framför. Det är väl typ en knappt en timme kvar innan vi är framme. I solnedgången tog vi oss in i hamn på Helgoland och i nästa avsnitt kommer vi ta med er när vi utforskar denna unika lilla ö mitt ute i ingenstans. Man är jättenära. Wow, ja, Helgoland alltså. Sen kastar vi loss och ger oss ut på vår största etapp hittills mot Nederländerna. Vi är i Nederländerna! Woohoo! Tänk om vi skulle kunna ta oss hela vägen ner till Amsterdam. Vart exakt vi hamnar får ni se då. Det vill ni inte missa. Vi ses igen nästa vecka. Vilken kör det blev.